Hejsan, Mats här med den sista filmen om hur det går till att odla utsädet av hybridhöstkorn, i det här fallet Galileo. Ni som har sett de tidigare filmerna har nog märkt att det är egentligen ingen skillnad mot hur man odlar den färdiga hybriden. Egentligen är det en större skillnad, och det är att vi är lite försiktigare med kvävegivan. Vi har stannat någonstans vid 130 kilo kväve i den här odlingen. Vi har alltså passerat nu precis mitten av juli, och skörden av Galileo utanför Eslöv är klar och inrapporterad. Och jag fick här precis veta utfallet. I den förra filmen så vågade jag mig på att gissa skörden genom att räkna ax och kärnor och titta hur pollineringsprocenten hade varit och så vidare. Och kom fram till att det skulle bli 88 deciton per hektar. Det var fel. Det blev 86 deciton per hektar. Den här odlingen av Galileo har alltså gett 86 deciton per hektar i så som utsädesproduktion av hybriden. Och det jag också har sagt tidigare, det är ju att den färdiga hybriden avkastar ju på en klart högre nivå. Jag skulle ju vara rätt säker på att det här fältet hade legat på någonstans mellan 10 och 11 ton om det var odling av den färdiga hybriden. Så nu så är det färdigt för den här säsongen med den här odlingen. Och ni som är nyfikna på hybridhöstkorn ska absolut ta en titt i det sortiment som finns och prova på om ni inte har gjort det tidigare. Lycka till med det i så fall. Hej då!